För att det ska finnas jobb att gå till så måste det finnas arbetsplatser. Och många av våra arbetsplatser är privata och därför måste vi fortsätta att göra det enklare att bli företagare. Vi måste uppmuntra företagande. Några av Folkpartiets förslag är att vi ska hitta vägar att sänka arbetsgivaravgifterna. Det innebär att fler kan få jobb. Och vi tycker också att företagsbeskattningen måste ses över ytterligare. Särskilt för de små företagen som ofta känner sig dubbelbeskattade. Ett företagsvänligt klimat är alltså nödvändigt för de många jobbens skull. Om du delar den värderingen, lägg då gärna din röst på Folkpartiet. Mm.